Nu har du sjungit din vana trogen när det vinns fotbollsmatcher. Känslan nu i halsen? Ja, den är jobbig just nu. Det var en svår match. Varmt och mycket att hålla koll på. Norrköping är ett bra lag. Men vi gör det starkt idag. Du släpper i alla fall in ditt första mål på typ 5 halvlekar eller 6 halvlekar mot Norrköping senast 2014. Vad är det som gör att det blir såna här matcher mot just det här laget? För ni har ju en historia av just precis såna här matcher som vi precis har sett. Ja, men jag tror att ganska enkelt det är kredit till båda lagen. Vi spelar väldigt, väldigt bra fotboll, både lag, vill gärna spela, bra passningsspel och offensiv tillgång till spelet. Och då blir det mycket mål och mycket bra spel. Jag tycker de har duktiga spelare som är sköna att titta på. Så det blir ju en livlig match och det är kul för publiken. Vad är det som gör att Elfsborg vinner idag då? Vi är riktigt vassa i vårt offensivt spel och samtidigt så tycker jag att vi är stenhårda i vårt försvarsspel idag. Vi blockar mycket skott, ligger tätt, kompakt, så det blir svårt för dem att hitta instick. Jag vet inte hur många inlägg de har blockat idag, men det var riktigt, riktigt, riktigt bra. Så tycker jag att vi är vassa framåt. Även om det är så varmt så tycker jag att det var riktigt, riktigt bra. För egen del då, du fick bekänna färg ett par gånger, ett par riktigt svettiga räddningar och en du stöttade upp Adam Lundqvist där när det kom en missil som han nickade bort. Ja, vi gör det tillsammans. Nej, det är bara kul att stå på rätt plats och hjälpa till laget när de behöver det. Jag tycker de fighter och kämpar bra, så det tyckte synd om dem, så jag försökte stå rätt idag. Det var skönt. Är det skönare att vinna borta än hemma? Nej, det är alltid skönt att vinna, oavsett. Men det är ingen hemlighet att 1-1 mot Halmstad var inte optimalt. Så svår bortamatch. Få 3 poäng, det är härligt. Och det är alltid kul att slå dem som ligger i framför en. Och en bra arena med publik, och det är alltid kul att vinna dem med lite extra. Så det var kul. Ja, 3 poäng närmare dem. Då ska man bort. Då ska man om dem också. Jag kommer helt av mig här nu, den smällen. Då ska man om dem också till slut, antar jag. Jag är inte hit med det. Vad sa du där? 3 poäng närmare Norrköping, ja. Och sen ska ni om dem också, va? Ja, om dem, ja. Ja, just det. Men det kommer vi om vi tar en match i taget. Det är viktigt att vi har fokus på rätt saker. Nu har vi ett dubbelmöte här mot Hammarby som kan gå in och bli riktigt, riktigt roliga om vi tar de 6 poäng. Så det är viktigt att fokusera på den nästa hemmamatch vi har mot Hammarby. Det är det första steg. Det var väldigt politiskt korrekta svar. Det var fint. Ja. Och nu får du vila rösten lite också. Ja, tack ska du ha. Tack. En djup suck av vad då, Simon Lundevall? Glädje, lättnad. Det var varmt och det var jobbigt att spela och det var riktigt skönt att vinna. Så att, ja. Och mål igen från din fot. Det här har blivit en skön vana, va? Att göra mål. Ja, verkligen. Nej, men det är kul att göra mål. Beskriv målet. Vi spelar igenom bra liksom, på ett och två tillslag. Sen när Persson lägger ut den så får jag ett bra en mot en läge i boxen och slinker väl förbi 2 spelare och sen får jag friläge och gjorde mål. Så att det var ett bra mål. Du får det låta så enkelt. Ja, nej, men det var så det var. Jag fick bra fart och de blir rätt passiva i straffområdet liksom, så att man får, ja, det här kändes som ett bra läge. Det syns ju verkligen på dig att du är i form. Benen går som de där berömda trumpinnarna och bollen är som vanligt fastlimmad in till fötterna. Hur skulle du vilja kategorisera din form just nu? Jag vet inte, det känns bra. Det brukar kännas bra liksom på man har fått vara ledig och sen komma tillbaka. Och det känns som man är bra fysisk form och fotbollsmässigt känns det också bra, så att det är bara att fortsätta jobba på. Ja, du verkar trivas under juli särskilt, med tanke på förra årets omstart i Allsvenskan borta mot Helsingborg där du pytsade in 4 enkla poäng. Är det
Du gillar sommar och sol, eller? Nej, jag gillar inte att spela när det är så här varmt. Det är jobbigt som fan och man känner att man lever liksom. Sen, jag vet inte, vi gör en bra match och det känns som man är i bra form också. Så att, ja. Vad betyder den här segern för er? Mycket. Nu får vi 3 poäng och klättrar i toppen och slår... Visar att vi kan slå topplagen på deras hemmaplan också. Så att det är bara att fortsätta. Skön hemresa nu, va? Ja, som fan. Bara Asien är på i bussen. Tack Simon. Tack själv. Utpumpad, Alex? Ja, såklart. När man vinner 3-1 bortaplan, det är alltid skönt. Och det är bra ställning just nu. Och du är trött, antar jag, efter den insatsen idag av hela laget. Det sög i kroppen, antar jag. Ja, såklart. Med värmen och jag har inte mått bra de sista dagarna. Så jag är helt slut, kan jag säga. Men jag tror att alla är det. Och det är det som krävs att vinna matcher. Och det är ju en rätt så skön trötthetskänsla nu så här efter man har besegrat IFK Norrköping med 3-1 på bortaplan. Där du gjorde ett av målen... Roligt att bli målskytt. Ja, alltid. Och så jag fick en bra passning från Insam och bra timing in i boxen, så det var skönt att det gick in. Det är alltid nice att ge mål. Vad betyder den här segern för er? 3 poäng. Det vi kan inte tänka mer på den. Det är en bra insats och ett bra resultat, men det är ingenting mer än 3 poäng. Så det är bara att fortsätta. Vi har spelat bra de slutet av våren och upp till nu hittills också, så det känns bra just nu, så det är bara att fortsätta samla upp poäng. Mm. Och för egen del, hur upplever du matchen från din position idag? Ja, det kändes bra. Första halvlek tycker jag att vi gör det riktigt, riktigt bra. De var såklart ganska trötta från de hade rest för några dagar sedan och ja, det tar kraft. Så vi tänkte att komma ut och spela med högt tempo, och jag tycker med bollen var vi riktigt bra. Vi hittade bra områden på plan och vi kontrar bra och vi fick 2 bra mål. Vi kunde ha fått mer och vi släppte bara en chans till dem, tror jag. Så det var riktigt bra första halvlek och andra halvlek slav vi lite grann och kom inte under lite press, men det måste man... Lite? Ja, det är mycket press kan man säga, men vi försvarar oss bra och några bra räddningar av Kevin. När man kommer till bortaplan mot 2:an i tabellen, man kommer känna press. Det blir så. Och efter första halvlek har de lite ont, så det är klart att de kommer ut med lite fart och lite högt tempo och sånt. Och de fick mål på ett bra tid för dem, så det blev lite jobbigare. Men ja, vi... dag in och sen fick vi ett bra mål till slutet, så det var en blandad match, men som sagt, det blev så på bortaplan mot ett riktigt bra lag. Man måste kunna göra både och. Mycket bra, tack för det Alex, och grattis till segern och målet. Tack Kalle.